komma upp en kort. Ett, huvudmål. Två, huvudmål. Vägen. Någon som inte har hittat det? Just nu så ska de ha en observationsövning där de ska bedöma avståndet på olika mål ute på fältet som de sen ska provskjuta på. Och efter det så ger vi dem avstånden och så ska de se att ja, man kan träffa på långa håll. Hur känns det? Det känns jättekul. Det är ju detta jag älskar och brinner för. Skjuta så. Det känns fantastiskt. Ja. Tid till detta. 20 minuter. Vi blev pekade på, tre stycken i min pluton, att ni ska göra den här utbildningen. Efter första och andra fältveckan då. Så sa de att vi presterade bra där. Och därför fick vi göra den här utbildningen. Hur känns det? Jag blev extremt glad. Jag trodde inte att det skulle bli så. Men jag hoppades ju såklart. Och blev väldigt glad när jag fick det beskedet. Och vad är det för skillnad på en prickskytt och en skarpskytt? En skarpskytt använder sig av en AK4 David med kikarsikte 09 och verkar i gruppsram. Så skarpskytten är en förmåga för skyttegruppen för att de ska bli bättre att bekämpa fiender på längre håll. Prickskytten agerar självständigt tillsammans med en parkanat. Vad är det för skillnad på avstånd ungefär? Hur lång är det? Vi säger att skarpskytten kan verka upp till 600 meter med dagens vapen och prickskytten upp till 800 meter. På LV6 så har vi valt att kalla den närskyddspluton vi bygger upp för markförsvarsplutonen. Och deras uppgift är ju att skydda Patriot-delarna, Robot 103. Då ingår det skarpskyttar? Jajamän, en i varje grupp. Det är extremt roligt. Nu ligger vi och skjuter lite längre avstånd och det är jättekul att få testa på vad skarpskytterrollen innebär. Och det, nej, jag tycker det är absolut värt det och jag är jätteglad att jag får vara här och fått den här chansen. Det var inte bara jag som ville göra det här. Nytt mål! Stålmålet. Eller är det tidigt?